I alla tider har folk berättat om osaliga andar. Om människor som inte får ro i sin grav utan återvänder till de levande. Och i alla tider har det funnits folk som vikt sina liv åt att bekämpa sådana gengångare. Här, i Skårup i Danmark, berättas det om en sådan man. En präst som i sin iver att bekämpa mörkrets krafter själv föll offer för dem. Och för evigt gjorde Skårup till en hemsökt plats. Hans namn var Christian Andersen Splett och han kom till Skårup i nådens år 1764. Han hade fått tjänsten som kyrkoherde och såg fram emot en lugn tillvaro på landsbygden. Men ödet ville annorlunda. Familjen Splett skulle aldrig få uppleva något lugn på Skårups prästgård. Platsen ruvade på allt för många mörka hemligheter. Splett tog sitt kall på stort allvar och tog sig gärna tid att tala med sina församlingsbor, även när de besökte honom på udda tider. Kanske var det därför som han inte anade oråd när det bultade på porten en sen natt, knappt 3 veckor efter att han tillträtt sin tjänst. God afton, herr präst. Undskyld, jag förstyrrar så sent. Jag har ett problem som jag talar med dem om. Den unge mannen berättade en sällsam historia. Hans hustru hade dött på deras bröllopsnatt. Och han hade kort därefter gift om sig med hennes syster. Men nu hade den döda hustrun återvänt från graven. Och den unge mannen hoppades nu att Splett, som en kyrkans man, kunde hjälpa honom att bli av med henne. Så det var alltså vad det skedde. Kan du hjälpa mig? Ja. Det var ganska roligt. Splett ville gärna hjälpa den unge mannen. Han hade hört talas om kollegor som framgångsrikt hade manat spöken tillbaka till sina gravar. Och såg uppgiften som en naturlig del av sitt kall. Trots att Splett var en beläst man så visste han inget om hur man bekämpar spöken. Han beslöt därför att se efter om hans föregångare i Skårup kanske hade efterlämnat något som kunde hjälpa honom. När Splett började läsa de urgamla anteckningarna var han obevekligen fast. Han hade funnit en handbok i konsten att mana spöken. En nyckel till den andra sidan. Och hans liv skulle aldrig mer bli sig likt. Redan 2 nätter senare stämde Splett träff med den unge mannen på kyrkogården. Splett var beredd att möta sin första gengångare.
Vita retro satana. Splett berättade inte för sin hustru om sina upplevelser. Men inom sig visste han att han hade varit med om något stort. Han hade gåvan. Tiden började Splett plågas av allt värre mardrömmar. Han började undvika att ens försöka sova för att slippa dem. Detta förde honom naturligtvis bara närmare vansinnets rand. Splett hade blivit en besatt man. I sin iver att finna nya gengångar att bekämpa började han vaka över kyrkogården natt efter natt. Enligt legenden var det precis just på den här bänken han satt. Berättas att han mötte nya spöken och osaliga andar. Men det berättas också om en natt som skulle betyda början till slutet för den beryktade spökjägaren. Splett höll fortfarande sina övernaturliga upplevelser hemliga för sin hustru. Hon visste att han sökte efter spöken, men inte att han verkligen hade mött några. Och hon var hjärtligt trött på hans eviga vakande på kyrkogården. Långsamt tog en plan form i hennes huvud. Om hennes man nu så gärna ville träffa ett spöke,
Ja, då skulle hon ordna det. Kanske skulle det bota honom från hans fixering vid gengångare. Vita retro satana, in nomino di corpus Christi, et spiritus sanctus. Vita retro satana, in nomino di corpus Christi, et spiritus sanctus. Vita retro satana, in nomino di corpus Christi, et spiritus sanctus. Vita retro satana. In nomino di corpus Christi et spiritus sanctus. Vita retro satana, in nomino di corpus Christi et spiritus sanctus. Vita retro satana, in nomino di corpus Christi et spiritus sanctus. Vita retro satana. Sonen bad förgäves sin far om nåd, men Splett svarade att det inte stod i hans makt att avbryta det han redan hade påbörjat. Vad som sedan hände höll till dunkel. Vissa säger att hustrun lämnade honom och att han själv fortsatte att jaga gengångare i många år. En del antyder att hustrun dräpte honom medan han sov. Men de flesta är överens om att han fortfarande är högst närvarande i Skårup. Skårups spökrykte har gjort platsen populär bland folk som söker lite spänning. Och att tälta bredvid kyrkogården har blivit något av ett manbarhetsprov bland ungdomarna i trakten. När den äldste av pojkarna upptäckte att det saknades en tältpinne bad han de andra att leta efter någon annan pinne som de kunde använda.
Vissa väljer att inte tro på spöken. Men för Christian Andersen Splett var det blodigt allvar. Det är över 200 år sedan han verkade här i Skorup. Men vissa säger att han fortfarande inte har slutat.